ఏంటం గారు అని då tar vi ett kvartsvarv till höger. Och så tar vi ett kvartsvarv till höger. Och visar ryggen mot domarna. Och så tar vi ett kvartsvarv till höger. Visa fronten mot domarna. Tack killar, då går ni tillbaka till live. Och så vill vi ha nummer 134, 136, 137, 138 och 139 på varandra. Den då blir du. Så jävla bra är du, Josef. Mage. Kom igen, Arpa. Eller besatt, kan vi? Och sen tvärsvart till höger. Visa ryggen mot domarna. Bra rygg. Mashallah, Ali. Skål, Ali. Mycket bra, Ali. Och så tar vi ett kvartsvart till höger. Mashallah. Och så visar vi eller flotten på domarna. Snyggt. Det var kul. Nu tackar vi er killar, ni kan gå tillbaka till sidolinen och så tar vi upp beställning nummer 5 på linen, vilka är nummer 140, 142, 143, 144 och 158. Ni kan komma... Okej. Ja, precis. Kom tillbaka till oss här, den här sidan. Bra, Josef! Lyck till Josef! Han slår på domarna med. Hela magen. Vi får läsa. Där! Bra, vaktklarna. Finns bra, håll där, håll där, håll där. Ja, vaktklarna. Hoppas, kom här! Där, bra! Håker, pass på! Bra! Då är han med tiden. Stress inte. Ja! Ja, Josef! Har vi ett kvartsvarv till höger? Kvartsvarv till höger, Josef! Bra sida! Det är på sidan! Kvartsvarv till höger och visa ryggen mot domarna. Lyck till Josef, håll där! Riktigt bra! Kvartsvarv till höger. Riktigt bra, Josef! Och så visar vi fronten mot domarna. Ut med Latsen! Avslappnat! Ja. Snyggt!
Håll där! Då tackar vi er. Då kommer ni tillbaka till oss här på sidan. Han är nervös, ja. Och du flyttar på den. Du, när bestämde du för att tävla på den här tävlingen? För ett år sedan. Ett år sedan, har du tävlat förut? Nej. Och hur känns det nu? Ner, Robert! Underbart. Är det lite jobbigt att stå här eller är det bara jättekul? Det är jättekul. Det här är mitt roligt. Vad händer efter det här då? Fira. Ja, men det är bra. Och hur ska du fira? Det låter helt underbart. Du då? Hur ska du fira? Mackor, smör och ost. Det brukar ju faktiskt vara så att det man vill fira med, det första man tänker på, det brukar vara någonting ätbart. Ja, fast många är nog väldigt törstiga här. Eller är det, ja jag tror det. Jag tror många är väldigt törstiga just nu. Vad känner du efter du stod på scen nu sist? Vad var du sugen på? När jag stod på scen nu sist så... Håll dig, Josef! Jag vet faktiskt inte vad jag var sugen på. Jag var sugen på så himla mycket. Men däremot så stod det 10 kilo bonuskåp och väntade på mig när jag kom tillbaka växter. Så vi hade fest typ hela växterområdet. Så efter det var inte jag så sugen på någonting. Första särbedömningen, grabbar! Nu gäller det. Vi vill ha följande nummer upp på linen och det är 134. 132, 140, 142. Bra, Josef! Varsågod! Håll dig, Josef! Så tar vi ett kvartsvarv till höger. Sida, Josef! Bra! Dando! Glada! Riktigt snyggt! Och så tar vi ett kvartsvarv till höger igen. Ja! Ut med latsen, Josef! Bra, Jocke! Bra! Bra, Inge! Och ett kvartsvarv till höger. Där är jag, Josef! Varsågod! Snyggt! Och vi vänder fronten mot domarna. Så stilla, Josef. Håll där. Bra jobbat, Henke! Då tackar vi er. Då kan ni komma tillbaka till era platser. Om ni har ihåg att domarna dömer även nu, låt oss slappna av. Leendet är på. Har en schysst spänning i musklerna, fast det ska inte synas såklart. Vi ska ju vara helt avslappnade.
Vi är inte så ansträngda upp för 5 öre. Kolla nu, jättenoga på er. Håll dig Josef, ser riktigt bra ut. Spontant till er så känner jag bara, tänk om det skulle se ut så här på stranden. Jag undrar vart den stranden ligger. Snart så tror jag att du behöver typ åka inte så långt för att hitta rätt mycket sådana här människor. Så som det exploderar med vänsterstid så tror jag att vi kommer hitta många av dem här på stranden redan i sommaren. Så då vet ni det, behöver inte boka några biljetter utomlands för sommaren, leta upp en bra lokalstrand i Sverige så ser ni det här. Jag har funderat lite grann på, alltså, när vi tävlar så är bikini, det är väldigt viktigt. Det är väldigt så där, personligt, hur man väljer färg och hur man ska blinga. Det här är ju också väldigt färgglatt. Någonstans måste det finnas någon tanke bland killarna också, eftersom vi tjejer är mycket mer fåfänga emellanåt. Så måste det ändå vara så att killarna tänker till lite grann och väljer sina shorts också. Jag vet inte riktigt... utan att har du haft det svårt i valet av dina shorts? Du var tom. Det är knappt så vågar röra mig till andra sidan här, för då åker vi på en särbedömning av Nick. Ja. Jag klarar mig igen. Okej, nu är vi klara för särbedömning nummer 2. Och vi vill ha ut 130. 132. 139. 144. Och 158. Då tar vi ett kvarts varv till höger. Bra ut. Mage. Och så vänder vi ryggen till mot domarna. Mycket bra igen. Och ett kvarts varv till höger. Och så vänder vi runt om och då. Och sista då. Då tackar vi för det. Då kan ni gå tillbaka till er. Vi tar fram särbedömning nummer 3. Och det är nummer 127, 131, 133, 138 och 143. Vi tar kvarts varv till höger.
Vars var till höger. Där. Nej, det är snyggt, Tobbe! Snyggt! Med brusten! Och ett kvarts hörn till höger. Bra! Snyggt, Mika! Bra. Efter det här så tar vi några minuter så det hinner springa. Bra, Tobbe! Och så vänder vi fronten mot domarna.